Det är liksom mycket psykisk ohälsa hemma. hemmen. Man, man ärver är en skam från föräldrar. Man ärver psykisk ohälsa från föräldrar. Och you name it. Så att jag tror att det mycket kommer ju från barndomen. Han håller du med om den här bilden? Ja, men det tror jag absolut. De som vi träffar är ju ganska utmattade. Vi människor är inte gjorda för att hantera den här typen av stress som Victor beskriver. Att, eh, man kommer nog till en punkt någonstans där man liksom måste ta ett beslut om eh, vad ska jag göra med mitt liv och att man Antagligen förlänga livet om man väljer att ta ett beslut att hoppa av. Men Fika, om du nu beskrev, liksom, Victor, de som lever i den här miljön. Mm. Om du skulle ge det på att försöka beskriva de som ändå tar steget att söka den hjälpen för att komma ur den här miljön. Är det någonting som skiljer dem från de andra så att säga, som inte väljer att söka hjälp? Nej, men jag tror många kommer till en punkt alltså där det är där man blir nästan tvungen att ta ett beslut. Det kan vara att man bygger upp det sociala, liksom sociala livet och kontakter. Man kanske inleder en relation eller någonting som gör att man, att man väljer att ta det här beslutet för att liksom se en framtid. Egentligen. Mm. Den typen av händelser. Och att det också mognar på många. Vissa som sitter i fängelse kanske börjar liksom få tid att fundera. Och liksom. Om man liksom kommer ifrån själva miljön på något sätt så finns det utrymme för att börja reflektera kring vad man lever i? Är det så du menar? Absolut. Antingen via en relation eller fängelse eller vad ja. det nu kan vara. Är det någon viktig person som, som tar upp det och diskuterar det med det tror jag är. Och Vad är den stora utmaningen för de här som ändå väljer att hoppa av? Vad är det svåra? Varför kan de inte bara hoppa av så jag vill inte vara med längre? Ja, den stora utmaningen är att man lämnar liksom ett helt liv bakom sig. Man, hem, man lämnar gamla beteenden, som man är van vid. Man lämnar eh, status. Man lämnar jättemycket. framförallt så, så lämnar man ju framförallt eh, en möjlighet att få leva vidare. För att det, finns ju, alltså, det är ju män som är rädda för att dö. Alltså det, det handlar om döden där ute. Så att man... så att det, är, det är inte bara att det är svårt ur ett liksom psykologiskt, känslomässigt, praktiskt. Nej. utan är det också farligt för dem att lämna sina gäng? Ja, men alltså hotbilden kan ju vara hög många gånger. Den behöver inte vara det, men det kan ju också vara en sån sak som gör att man väljer att ta det här beslutet. Att det har blivit för farligt helt enkelt. Det kan ju vara i sig liksom en sak som man bör betrakta. Och bara, ja, okay. ja, precis. Du kanske missförstod mig där. För jag menar precis samma sak. Ja. Det är ju döden. Man lever ju liksom ja, hand i hand med döden. Men samtidigt att hoppa av kan ju också, de, liksom man ser sig som en svikare. personen som grata är ju en svärd personlighet. Mm. Så, så att det blir ju liksom, ett dilemma där. det blir någonstans. Mm. Och då är det jätteviktigt att ha någonting. Och, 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 man ska ju känna att det man hoppar av till är någonting som gynnar. Att det är värt ja. risken så att säga. Ja, det är klart att det är en svår sak att lämna liksom hela sin sociala sfär. Alla vänner och hela det bakom. Det är ju, de flesta har kanske, eller många har i alla fall, inte någonting annat. Ingen liksom bra... Så, inget bra socialt sammanhang, utom mm. kanske möjligtvis någon släkting eller så där. Mm.